Och så har vi då dagens uppdrag. Vi håller på att få reinforcements från hemlandet på fartyget Handywind. Men det här har ju de som inte gillar oss snappat upp, så att nu håller det fartyget på att angrips av pirater. Så vårt uppdrag är att flyga ut till fartyget, skjuta sönder alla piratfartygen och landsätta en bordningsstyrka bestående av elitsoldater på däck på det här fartyget, så att de har liksom själveskort på väg in till hamnen. Och det är egentligen inga konstigheter. Abba och Roxette startar från en farp norr, en bit norrut vid buffertzonen som är söder om Famagusta. Så vi får flyga söderut över havet. Rednex har plockat upp specialstyrkan på Larnacas flygplats. Och där är helikoptrarna just nu konfigurerade som så att Rednex 1 är konfigurerad för trupptransport, medan 2 och 3 har beväpning som gunship. Men det kan ni ju ändra om ni känner för det. Och Larnaca är också våran, så att säga, farp, för det är den närmaste. Larnaca ligger närmare än farpen, så att det är dit vi kan åka och ombeväpna och tanka och så om det behövs. Några frågor? Så här ser det ut då, om man tittar på kartan. Så någonstans här ute på vattnet ligger. Och de skjuter signalfacklor under hela tiden som det finns piratfartyg i närheten. Så att man kan se på håll att det är röda facklor som skjuts upp från fartyget. Ja, Rednex Flight startar från Larnaca. Rednex 2. Startar ni först och går före oss, så kommer vi bakom en vecka. Utan problem. Tvåan, tar du äran? Ja, okej. Kurs 145. 145. Alla flyg.
Airlines ABBA flight har vi sällt på Handy Wind och kommer inleda anfall om några minuter. Kapitän, vi går in nära och avlägger spaningsrapport om vart fienden uppehåller sig. Från Rednecks, Lystering, ABBA och annan flight. Vi har närvarande 5 båtar kring Handy Wind och på Handy Winds styrbordssida ut på havs så har vi åtminstone 2 vågor till av 2 båtar på väg mot Handy Wind. Shooter påbörjar show of course. Håller på att gå mot målet, så jag avbryter och går mot Larnaca.
Ja, jag föreslår att Backa Rednex går tillbaka. Vi kan nog inte göra så mycket mot dem där. Jag kör. Kolonnen med fordon är varför. Jag har fattat. Vi går in för landning. Tre på vägen för landning. Wave off. Se till att de där jepparna i K50 inte hamnar i vägen.